God jul, Karin. En stilla julhälsning sänder jag dig. Du är en fin tjej. Och jag har förstått nu att kalkoner inte är din grej. Puss, Rolf. Ja, här sitter som jag och skickar lite julkort. Men det är ju sånt som hör till julen, eller hur? Men alla borde väl få en andra chans, tycker jag. Även jag. Många julkort är det ju. Det har ju som blivit några dejter här under året. Sara, Josefin, Birgitta, Isabel från Västerås, ja. Det var ju hon som svimmade i köket när mamma kom gåendes med lavemangpåsen. God jul, Isabel. När man har fjärilar i magen, då hjälper inte lavemang på dagen. När det som löser upp allt är ju du. Bara du kunde bli min fru. Puss och kram, Rolf. PS. Mamma hälsar. Det vore ju konstigt om ingen skulle svara på det här. Men ta nu och ha en riktigt fin jul allihopa. Själv så ska jag fara till Moros Lombol och hem till mamma. Som jag har längtat efter henne. Och som mamma alltid har sagt. Chanser här i livet, de kommer alltid åter. Det gäller bara att upptäcka dem. Puss på er.